Håll on fire, Mike! Tjena, tjena! Välkommen till Fire Mike testar. Jag tänkte testa det som ni ser bakom mig. Spröda kokosnacks. Eller kakosnacks. Så vi får klippa upp den och testa den här. Och denna modellen, den är även fri från gluten. Och så här ser de ut. Små fyrkantiga chokladbitar. Mm. Ja, riktigt goda. Så man kan äta dem som de är, precis här. Eller kan man lägga dem i en skål med mjölk och äta dem. Mm. Jag skulle inte ha kakor och snacks med de här. Jag skulle inte ha chokladsnacks. Kan jag tänka mig. Mm. Ja, men här är vi då. Köp dem. Alltså de är skitgoda. Mm. De här ger ju lätt 10 av 10. Inga problem. Mm. Snuskigt goda. Så 10 av 10 lätt. Ha det gött så ses vi i nästa video. Tjingeling!